Föraren har valt en bil nummer 3 från tid av 40-76 och han är nu på gång i vattenhållet lite grått in. Vi kan ju också påminna om kranen. Ekipage 22. Den här kranen som ni då kan åka upp i och se tävlingarna från ovan. Och pengarna som samlas in av detta går till Barncancerfonden.